Kan du presentera dig? Johan Dahlin, fotbollsspelare i Malmö FF. 35 år, gammal gubbe. Hur gammal var du när du började med fotboll? Alltså jag började ju spela fotboll tidigt i låg ålder med vänner och allt sånt. Men på lagnivå kanske 5-6 år kanske. Vilken är din position? Målvakt. Där ingen annan vill vara. Varför blev du målvakt? Jag har faktiskt alltid velat bli målvakt, men det var så många som var bättre än mig när jag var liten. Men med lite tur och skicklighet så blev det så till slut. Som tur var. Vad står det? Jag kan hjälpa dig. Vilka lag har du spelat i? Och så skulle du ha Micke. Du ska ha Micke. Vilket lag har du spelat? Jag har spelat i Trollhättans FK, Trelleborg, Åsebro, Lyn, Gensler, Biligi tror jag man säger, FC Midtjylland och Malmö. Jag hoppas jag inte missar någon. Jag är så gammal så det är så många lag så jag kommer knappt ihåg alla. Vad är det pinsammaste du har gjort på plan? Jag har gjort mycket pinsamt alltså. Men jag har gjort ett par tavlor. Kastat in ett par bollar. Sen vet jag inte om det är så pinsamt, men det är ju sånt som händer. Men det finns säkert massa roliga saker på mig. Hur kändes det att vara utlämnad till Trelleborg? Ja, men det var bra. Jag var ung. Fick inte spela i Lyn där jag var då. De glömde jag för övrigt att säga på lagen jag har spelat i. Och fick chansen att komma dit med Tom och Affe som var där då. Och det kändes jättebra. Jag fick många matcher. Vilket var väldigt betydelsefullt för mig i den åldern. Vilka skador har du haft? Vilka jag inte har haft? Jag har haft jättemycket skador tyvärr. Jag har haft ryggskador, ljumskar, händer, knän. Nu är jag ganska gammal med så det är väl därför. Men det hör väl till idrottsmän överlag och kvinnor att få skador tyvärr. Men jag har haft lite för många. Vilket favoritlag? Vilket favoritlag håller du på? Jag har väl egentligen bara Malmö FF. Jag älskar Malmö FF. Måste jag välja något annat eller? Eller vad tänker du där? Nej, det är okej va? Ja. Det är bra. Hur ser en typisk dag ut för dig? En typisk dag? Jag går upp vid 6:10, klockan 6 där någonstans. Med mina barn, mina tre barn och sambo. Lagar frukost till ungarna. Vad äter du till frukost? Oftast tar jag äggmacka här på stadion. Jag är väldigt glad och svag för äggmackor alltså. Sen åker ungarna till dagis och skola och allt vad det är. Och sen åker jag hit och jobbar. Jag jobbar och tränar. Sen äter jag. Sen åker jag hem. Leker med ungarna. Jag älskar att leka. Riktig lekoman. Ta hand om djur, fru och ungar. Det är väl det dagarna går ut på. Pendla. Varför ska man spela fotboll? Först och främst för att det är kul. Annars kan man inte göra det. Det är där det börjar någonstans för att man tycker det är roligt. Det var allt. Gött! Det löste vi väl bra, eller? Och så en autograf har vi gjort.